Välkommen till ett nytt avsnitt i den populära serien Gissa var. Ja, som ni ser så går tågen precis bredvid. Pendeltåg, fjärrtåg, Arlanda Express och allting här. Men var ligger de här spåren? Grönskan lite här och tittar. Växeln är väldigt rostig. Det kan tyda på att det inte går någonting här längre. Och så här ser spåren ut. Om ni hör något i oväsendet. Så det här spåren från grinden. Här går spåren då bort till den industribyggnad där de en gång i tiden gick. Vad tror ni? Har ni koll på var det här är någonstans? Jag hoppas att det är lite svårare än vanligt. Kan man säga att när spåren ser ut så här, då har det inte gått tåg på mycket länge, eller? Ja, det är kul med tåg. Det gick ett pendeltåg förbi utanför. Men vad tror ni att vi är någonstans? Vad heter själva, vad man kan säga, vad heter pendeltågstationen? Som ligger i närheten här. Ja, vad säger ni då? Det där huset har ju en ny hyresgäst om man säger så nu för tiden. Förr låg ett annat bolag, ett tillverkningsbolag låg där. De tillbringar någonting man använder ofta. Så skyltarna är kvar. Men tror ni att det går tåg här fortfarande? Och vad heter området? Och framförallt, vad heter pendeltågstationen där borta? Det här är RKMA. Någonstans i Stockholm.